hans sista lilla flygflykt här i världen. Här satt han för det mesta. Och dog. Det är inte särskilt lyxigt. Om man säger så. Tidigt på morgonen den 17 januari 2002 tog en era slut på övervåningen i ett slitet gammalt torp i de mörka småländska skogarna. Efter att över 30 år har rört om i grytan ordentligt tystnade till sist den säregna rösten. Elgitarren lades på hyllan och Studio Ronka stängde för sista gången sina portar. Han blev redan från början bannlyst av medierna. Det togs till med beslut på redaktionerna runt om i landet att ignorera Ed Medusa. Han blev dödskallemärkt i radion, persona non grata i tidningar och tv. Men han klarade sig ändå rätt bra, för fansen fanns alltid kvar, oavsett alla förutfattade meningar och fördomar från de som påstod sig veta bättre. De skriver aldrig någonting om mig nu för tiden. De har sagt det till Per Bjurman på Aftonbladet till exempel. Det var några fans till mig som ringde till honom faktiskt då. Och frågade varför har inte du recenserat Eddies senaste platta. En platta som heter Väg 13 då. Och då sa han det, av princip så skriver inte vi någonting om Eddie Medusa. Men som sagt, det har absolut ingen betydelse för min karriär om man säger så. Absolut inte ett dugg. Ja, jag behöver inte press och radio. Det behövs inte. Jag säljer ändå. Jag finns där ändå. Nu har 20 år gått och visst har han väl ändå fått en viss upprättelse. Skivan Just Like an Eagle slog försäljningsrekord och klättrade på listorna strax efter hans död. Per Bjurman, ja, han gjorde så småningom en halv pudel i en av sina krönikor. Aftonbladet publicerade till och med en hel bilaga om Eddie Medusa. Och i SVT, där har vi sett både dokumentärer och flera seriösa inslag om honom genom åren. Det har blivit bättre. Exakt hur bra? Det kan du läsa om i den artikel som Eddies Himmel nu publicerar om hur synen på Eddie Medusa har förändrats genom åren. För Errol Norstedt må vara borta, men jag har en känsla av att hans musik och minnet av honom kommer leva kvar för alltid.